skulle bli en riktigt tuff match för våran del. Dels naturligtvis pressen på oss i det läge vi ligger. Men samtidigt också i och med att Borås har lite magsjuka i laget och har lämnat hemma ett antal spelare, om det är 3, 4, 5 stycken. Och av erfarenhet vet jag att det övriga laget tar sig samman oftast i de här situationerna och krigar ännu hårdare och tuffare än vad kanske de skulle ha gjort med dem. Så det var de tankarna jag hade innan matchen. Och lite grann besannades också när vi tittar på första perioden här. Borås åkte betydligt mycket mer skridskor än vi gjorde. Vi såg stressade ut i allt vad vi gjorde nästan. Och jag tror Borås hade varit 2 frilägen innan man gör 1-0 målet här. Och ja, det var väl inte förrän i andra perioden när vi gör vårt första mål 1-2 som det börjar hända saker i vårat lag, tycker jag. Och sen ändrar jag om lite grann också i formationerna här. Och vi fick en helt annan fart, mer energi. Vi flyttade upp spelet. Och jag tyckte väl ändå i slutändan här, när man tittar, jag tycker vi har andra halvan av matchen och Borås har första halvan av matchen. Men andra halvan av matchen tycker jag vi skapar mer kvalificerade målchanser än vad Borås gör, och tycker då samtidigt att i slutändan att vi vinner rättvist. Tack. Det var en bra sammanfattning av Martin, så det räcker väl så. Nej, Martin har ju rätt. Vi kom ju hit med Remstam var ju tillbaks, men det var en liten chansning och det visade sig att han spydde här det första han gjorde när vi kom på plats. Och det är ju ingen bra uppladdning, han har varit magsjuk i 2 dagar dessutom. Vi kom hit och började spela matchen på 5 backar och Rickard Demén kliver av. Lindström var utvisad 2 gånger, vi spelade på 3 backar på slutet. Då är det jävligt tungt alltså. Samtidigt så får vi matchen precis dit vi vill. Vi får ledningen med 2-0 och som Martin säger, jag tycker väl egentligen efter var 2-0 mål där, eller andra halvan av andra perioden, att vi blir lite för ivriga. Vi har något mer friläge där efter 2-0 målet, tror jag. Då kliver vi på lite hårt, tycker jag, och liksom vi måste lära oss att kunna stänga en match på bortaplan. Det är det vi har haft svårt för. Istället blir det, jag förespråkar en offensiv ishockey och vi har många offensiva spelare, men det känns som vi går lite väl mycket för 3an istället för att liksom vänta på lägena. Vi möter ett lag som är väldigt desperat och kanske inte har riktigt samma tålamod som vi borde ha haft då. Så hade vi kunnat vänta utan lite mer, så kanske hade vi kunnat få något bättre läge, tycker jag då. Och samtidigt så de trycker på väldigt och det ger ju dem energi liksom. Även om inte de gör mål direkt så känner de ju att fan, vi är på gång. De radar upp målchanser och Pontus får ju stå på öronen ordentligt där, tycker jag, andra halvan av andra perioden. Och så kommer ju 1-2 och känns som det är ett par 2-3 puckar till som dansar på mållinjen därefter då. Så vi kommer ju undan med blotta förskräckelsen, tycker jag, i periodpaus. Försökte väl ställa upp mer och styra i tredje och vänta ut dem lite grann, men som sagt var, vi orkar inte helt enkelt. Det är det handlar om idag. Det blir bensinstopp efter framförallt deras reducering till 1-2 där, då börjar vi tappa energi istället då, tycker jag. Sen som sagt var orkar vi inte och få slutföra matchen med 3 backar och sådär, så vi går lite på knäna och sjunker in i knät på målvakten, och de har ett par riktigt långa anfall där på oss i tredje perioden. Så att jag tycker väl som Martin, summa summarum, så vinner de väl rättvist. Du kommer spela med Mats Hansson, Alexander Bergström och Remstam då, som har varit sjuka. Alla de 3 var sjuka igår. Nej, det stämmer inte. Men Mattias var sjuk. Ja, det var Remstam som var sjuk. Okay. Men varför valde du att spela med honom? Han började med och började spy när han kommer hit.
Det är en chansning när man gör. Det är en rätt tung spelare. Det var en lagkapten. Han betyder mycket för laget. Och han ringde mig i morse och sa att jag är frisk liksom. Jag kör, och så åker han med hit. Och när han spyr på plats så liksom, om vi nu pratar smittorisk, så är det ju redan kört i så fall. För han har ju suttit hela bussresan med alla kompisarna. Och han själv sa att han ville försöka. Och han spelar ju hela matchen, men han är ju inte i sin fulla form. Det är ju ingen bra uppladdning att ligga magsjuk i 3 dagar, och det är ju inte så mycket energi. Så ja, så enkelt är det. Jag måste ju ställa några gubbar på banan. Känner du att det är någonting förutom de här gubbarna som lämnar hemma och Jens och så bland annat? Är det en trötthet i laget idag som gör att ni går på Idag tycker jag det. Det känner man ju väldigt tydligt, att vi går ju på knäna, och då blir det ju de här när framförallt backarna slarvar lite med puckarna, och det är ju när mjölksyran är ju upp över öronen på dem, och så de här enkla passningarna, enkla brytningarna som man gör i första perioden, de är helt plötsligt världens svåraste i tredje perioden när man är helt slut liksom. Det är ju det handlar om. Så jag hoppas vi kan vila oss lite ett par dagar här nu faktiskt. Vi måste nog göra det och sanera vårt omklädningsrum, och sen ska de få skit för det på söndag, Martin och hans grabbar, hoppas jag. Martin, första tillbringningen på hemmaplan. Ja, det är det. Hur känns det? Ja, jag har glömt bort hur det känns nästan. Det är ju naturligtvis jätteskönt. Jag undrar faktiskt spelarna det här idag, och vi har varit så nära i många matcher, och så det. Vad hittade ni energi här? Det såg inte alls bra ut i 30 minuter. Nej, det var ju lite krampaktigt, inte lite heller, utan jag tror att det kom i samband med vi gör första målet, och sen att det blev lite förändringar i kedjan. Efter det målet ändrade av lite glömmarna. Ja, nej, det hade jag gjort just innan. Där, precis. Ja. Samtidigt får väl du ta åt dig lite av den ärans segern också. Du har ju flyttat igång en hel del från bästa fraktspelet liksom. Det var ju verkligen utdelning. Ja, jag är väl inte en som tar åt mig sånt där, utan det är spelarna på isen som avgör det här. Det är till 100%. Alltid tränarseger. Ja. Alltid tränarseger. Nej, tycker jag inte. Ja, då möts ni igen. Och Ja, men den har inte söndag. Den har inte jag hunnit planera för än. Är det perfekt att möta Borås nu igen här? Ja, det vet jag inte. Det ska du få svar på efteråt. Det blir ett helt annat Borås förstås, förhoppningsvis. Ja, det hoppas man ju. Bara alla hinner pigna till, och en sån som Remstam får han äta lite mat ett par dagar och få tillbaka energin, så finns det ju mycket mer i honom, och Mikael Aro får tillbaka från back och lite sådär då, så att får vi spela med fullt lag så ska vi nog kunna matcha dem mer än 30 minuter. Är det något nytt när det gäller spelare i Troja? Miller ryktades som att han är på väg tillbaka. Han är nog, vi får väl se om han hinner bli spelklar till på söndag, och likadant har vi fått in Oskar Fantenberg. Jaha. Det är klart alltså? Ja. Är han klar till på söndag då? Ja. Ja. Tack så mycket. Tack.